Jag bor i Osaka, Japan, och använder ofta tunnelbanan för att ta mig till jobbet på morgonen. En dag, då jag väntade på tåget, la jag märke till en hemlös man i hörnet av stationen som muttrade för sig själv medan människor passerade. Han höll ut en mugg och verkade tigga efter pengar. En tjock kvinna passerade den hemlösa mannen och jag hörde honom distinkt säga: "Gris." Wow, tänkte jag för mig själv. Den här hemlösa mannen förelämpar folk och förväntar sig fortfarande att de ska ge honom pengar. Sedan gick en lång affärsman förbi och den hemlösa killen muttrade: "Människa. Människa. Jag kan inte hävda emot det. Uppenbarligen, han var människa." Dagen efter anlände jag tidigare till tunnelbanestationen och hade lite tid att döda, så jag beslöt mig för att stå nära den hemlösa mannen och lyssna till hans underliga muttrande. En tunn man med härjat utseende passerade förbi honom och jag hörde den hemlösa killen muttra: "Ko." "Ko?" tänkte jag. Mannen var alldeles för smal för att vara en ko. Han som ser ut som en kalkon eller kyckling enligt mig. En minut eller så senare gick en tjock man förbi och den hemlösa mannen sa: "Potatis." "Potatis?" Jag hade uppfattat det som att han kallade alla tjocka människor för gris. Under den dagen på jobbet kunde jag inte sluta tänka på den hemlösa mannen och hans förbryllande beteende. Jag försökte gång på gång att hitta någon logik eller mönster i det han muttrade. Kanske hade han någon sorts psykisk förmåga, tänkte jag. Kanske han visste vad dessa personer var i deras tidigare liv. I Japan tror många människor på återfödelse. Jag observerade den hemlösa mannen många gånger och började tro att min teori stämde. Jag hörde honom ofta kalla folk saker som kanin, eller lök, eller får, eller tomat. En dag var min nyfikenhet på bristningsgränsen och jag beslöt mig för att fråga honom vad det var som försiggick. Medan jag gick fram till honom såg han upp på mig och sa: "Bröd." Jag kastade lite pengar i hans mugg och frågade honom om han hade någon sorts psykisk förmåga. Den hemlösa mannen log och sa: "Ja, sannoliken. Jag har faktiskt en psykisk förmåga. Det är en förmåga jag erhöll för flera år sedan. Men det är inte vad man skulle kunna tro. Jag kan inte förutspå framtiden eller läsa tankar eller någonting likt det." "Vad är då din förmåga?" frågade jag honom ivrigt. "Förmågan är blott att kunna veta vad någon sist åt," sa han. Jag skrattade för jag insåg att han hade rätt. Han hade sagt bröd. Det senaste jag ätit till frukost var rostat bröd. Jag gick därifrån skakande på huvudet. Av alla psykiska förmågor en skulle kunna ha, så måste denna vara en av de mest värdelösa.